Från Teletran 2s hemliga filer. Under Megatrons styre utvecklade Decepticonerna konsten att spionera tack vare kassettteknologi. Deras första kassett, Laserbeak, kunde flyga in oupptäckt i vilken Autobot-bas som helst och spela in material för att ta det till deras högkvarter. Senare bestämde sig Decepticonerna för att utöka deras spionmöjligheter med The Ratbat. I sitt fladdermusläge kan Ratbat gömma sig i utrymmen Laserbeak inte kan nå, och han är synligen effektiv i tunnlar, grottor och i rymdens orörda mörker. Ratbat övervakar några av Autobotternas mest skyddade hemligheter. Autobotterna hade inget val än att svara på detta Decepticon-spionage genom att bygga en egen styrka av kassett-transformers med Blaster som deras beskyddare. De konstruerade Ramhorn, noshörningen, som kan använda animalisk styrka om det så behövs. Och Steeljaw, lejonet, som kan ta sig igenom vilken utomjordisk värld som helst för att sedan smyga på Decepticonerna. De uppgraderade också sin kassettstyrka med Rewind och Eject, som båda kan förvandla sig till robotläge och använda mer konventionella stridsfärdigheter.